Felicia Börjesson här, välkomna tillbaka till en ny video och gud så glad jag är idag. Men nu kommer till den här delen. Alltså jag själv älskar när jag får höra människor klaga på saker, framförallt på YouTube. Alltså inte så klaga, om jag säger så här, jag älskar att få höra vad folk stör sig på i vardagen eller så här, ni fattar generellt. Så jag tänkte dela med mig av 10 saker som jag stör mig på just nu. Och så vill jag jättegärna att ni delar med er om ni stör på samma sak eller om det finns något annat. Lämna det här i kommentarerna. Det är en glad positiv video, men vi pratar om någonting som jag anser är negativt. Bra jobbat. Det första som jag har känt har varit väldigt, väldigt för mycket senaste tiden är vänner som sviker. Alltså någon som sviker ens förtroende är det absolut värsta jag vet. För mig är det viktigaste i ett förhållande hos vänner, familj, någon man tycker om väldigt mycket, det är ett förtroende. Du ska kunna lita på människan. Kan du inte lita på människan, fuck off. Och jag är trött på sådana människor. Min nästa grej som stör mig sjukt mycket, det är människor som tar YouTube, yrket YouTuber, fett oseriöst. Alltså inte generellt YouTubers eller något sånt, utan människor utanför som kanske inte håller på med YouTube, antingen tittar på YouTube eller så är gamlingar eller whatever, som inte tycker att YouTube är ett seriöst jobb. Det stör mig så mycket, för att jag lägger ner jättemycket tid på min YouTube-kanal och är det inte liksom videos så är det liksom all planering och allting runt omkring, och det är ett seriöst och det är ett riktigt yrke. Men antalet människor som tar det oseriöst och så vidare, antingen så är folk avundsjuka eller så är det bara typ gamla människor som inte har fattat grejer än. Men det är väl tur att vi tar det här för snart, hörni, vår generation. Så att vi gör lite ändring på det här helt enkelt. Enda skillnaden med YouTube är att jag fattar att man bara, du kan inte ansöka om att bli YouTuber. Nej, det här jobbet funkar lite annorlunda. Väldigt mycket annorlunda, men det är fan, ta mig fan med ett jobb. Och nu ska jag klaga lite på er YouTubers om ni tittar. Någonting som stör mig så oändligt mycket, och jag vet att det stör många, det är när YouTubers, det här är som sagt, som jag sa, ett yrke, folk som inte tar betalt för sina samarbeten. Varför det här är så viktigt är för att företagen utnyttjar jättemånga YouTubers. Och jag vet och ser, och jag vet att ni har sett väldigt många företag där ute som jag själv har varit i kontakt med, som absolut inte vill betala överhuvudtaget. Och då skyller de på att jag har ingen budget och vi nystartade bla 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 bla, därför kan vi inte betala. Och du, om du får, det var ett företag som bara, du kan få 2000 kronor om du visar upp våra kläder. 2000 kronor är mycket, absolut, men inte på min kanal. Det är inte mycket. Så att vi YouTubers måste börja ta det här seriöst. Att ta betalt, våga ta betalt. För att gör inte ni det så kan vi andra inte göra det, och då faller allting. Ni blir utnyttjade, företagen bryr sig inte. Det är klart att de vill behålla så mycket pengar som möjligt. Men du är värd att ta betalt, våga göra det. Något annat som stör mig så sjukt mycket, jag vet att jag själv inte är en person som är ute och festar och liksom hela den biten, men alkohol som förändrar människor till någonting, en helt annan människa. Alltså jag klarar inte av det. Det är så många som jag har levt med sedan jag var yngre upp till idag, allt från vuxna till vänner till alltså folk runt omkring mig, som förändras så fort de dricker alkohol. Och så fort alkohol kommer på tal så blir den människan något helt annat. Alltså jag klarar inte av det. För mig är det så fucked up. Jag förstår om det finns folk som har problem med alkohol. Sådana människor har jag och har haft runt omkring mig. Jag menar, jag kan gå ut och festa och supa till det, eller vad fan man ska kalla det. Det kan vara kul ibland, ja. Men kom ihåg vem det är här inne. Som ni kanske vet så är jag ute och ute. Jag är inne just nu. Jag är på jakt efter en lägenhet. Och alla är såhär, men kan du inte hyra lägenhet då? Och jag bara, nej, jag vill köpa min första lägenhet. Och jag vet att det kommer kosta en del. Jag vet att runt omkring där jag tittar så 3-4 miljoner sådär. Det är inte något jag har på kortet direkt. Om man ändå hade det. Men jag är så jävla trött på den här jävla bostadsmarknaden som finns. För att just nu så sitter jag och letar varje dag
men det dyker fan inte upp någonting. Och det ska vara så jävla dyrt. Alltså jag menar, jag har en bra lön i månaden. Och när jag var och räknade mitt lånelöfte hos banken, det är till och med svårt för mig att kunna låna en stor summa pengar som sitter med en sjukt bra lön om jag jämför med andra i min ålder. Hur jävla svårt ska det vara? Jag får panik. Kan någon bara sälja sin lägenhet på Gärdet till mig? Jag vet, jag har jättehöga krav också, men jag är medveten. Jag är inte bortskämd, jag är medveten bara. Men jag stör mig på det. En annan sak som stör mig så otroligt mycket, det är riktat till mig själv, att jag är så fucking jävla dålig på att tro på mig själv. Jag trycker ner mig själv och... Kan jag bara tro på mig själv att jag faktiskt klarar av saker? Allt inför ett projekt eller inspelning och allting, så bara... Är du så jävla dålig på det där? Du är sämst på YouTube, du är sämst på ditten, du är sämst som den, du är sämst som... Man trycker ner sig själv så jävla mycket, och det är jag sjukt duktig på. Och sen när man liksom glider ifrån vänner, då bara... Allt är mitt fel, jag är världens sämsta vän, jag har inte gjort ditten och datten. Och sen när jag sitter och pratar med liksom mina vänner eller med min familj, och de bara, med Felicia... Om det här är en sak som du har gjort, så har du 40 miljoner saker här. Där du faktiskt är en sjukt bra vän, där du är en bra dotter, där du är en bra YouTuber, vad du skulle kunna vara för någonting. Men ändå så är det alltid den där grejen som jag jättegärna låter tynga ner alla de här positiva sakerna, så den flyger upp. Vi måste börja hylla oss själva, okej? Är ni såna också, eller är det bara jag? Något som jag på riktigt får panik på är när man sitter och pratar med en människa. Det här är typiskt till alla mina fucking jävla YouTube-vänner där ute. Jag är likadan. När man sitter och pratar med någon, och så sitter de och håller på med telefonen eller med datorn eller är inne i någonting, och man bara, hallå, så bara bla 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 bla. Då så väntar man på svar, får inget svar. Man bara, hallå! Hallå! Men så är det ingen jävel som överhuvudtaget svarar. Sen är de väl... tittar upp från sina jävla telefoner, då bara... Ja, vänta lite. Fuck off. Jag vet, jag är likadan, men... Så det kliar under huden på mig när det händer. Och en grej som jag fan har jäkla svårt med, det är, och det är någonting jag stämmer på, obviously, eftersom att den här videon handlar om det, det är att jag har så svårt att balansera mitt liv med vänner, familj, jobb, fritid, hobby. Alla saker jag vill göra och åstadkomma. Jag tror ni själva kanske känner igen er. Går ni i skolan exempelvis, så kan det vara svårt att hitta balansen på att ni måste plugga, ni måste göra bra ifrån i skolan, ni måste må bra framförallt, ni ska ha bra kontakt med vänner och familj och allting. Det är mycket att hinna med och mycket som du ska balansera i livet, men ta med fan så lyckas man typ aldrig. Och när du väl hittar balansen, så händer det någonting och allt bara man bara tack livet, tack. Har ni saker som ni stör på, eller håller ni med mig på några av de här grejerna som jag har tagit upp, så kommentera det här nere. Glöm inte att gilla videon för om ni vill veta mer saker sen på. Så ses vi i nästa video, glöm inte att skriva. Bye!